Hejsan svejsan, nu var det ett tag sedan jag vloggade. Men nu är jag här igen och jag är på väg till resecentrum. För jag och Olivia ska åka till Prag idag. Och jag har varit den här nöjen, för jag har aldrig riktigt såhär resa, för jag ska säga såhär, utan en vuxen. För nu är jag ju den där vuxna som ska resa med en annan vuxen. Så vem ska ha koll på allt? Vem ska ha så att allting med? Jo, jag! Jag ska ha den som har koll. Jag är även nyklippt, jag klippte mig igår. Denna positiva med klockan är 5:30 på morgonen, det är att det är så lugnt och harmoniskt. Och det finns typ ingen ute, så finns ingen som typ som dömer en och kollar konstigt istället. Utan nu måste vi ut på Olivia, hon kommer nog antagligen snart. And my bitch is here! Bitch! Men nu sitter vi på tåget, vi är redo, vi är framme i Arlanda. Jag vet inte, klockan när är vi framme? Typ 20:08. Och sen så ska vi bara chilla och vänta och checka in och göra allt man måste göra. Sen så jävlar ska vi till Prag. Som att jag är fitness och goals och ni vet allt det här nyttiga. Så är jag med två stycken chipsflaskor som frukost, för att vad mer behöver man? Inget annat. Men då är vi framme på Arlanda. Nej, men eftersom att det är så förvirrat som vi är, så glömde jag typ pengar innan. Så nu står jag redo vid Forex. Och Olivia bara kommer här och bara skäms om hon har inga lockar i sitt hår. Så hon bara, nej. Men jag är redo i alla fall för att få lite tjeckiska pengar. Och Olivia klarade sig också. Gissa vems tåg som en halvtimme sent. Jo, våra tåg. Oj, nej, flyg heter inte tåg. Så ja, vi kommer komma fram till Prag en halvtimme sent. Men vad gör de 100 och förhoppningsvis så kommer vi fram någon gång. Och jag skriver med en så jävla snygg kille på Tinder. Men han flög till Oslo utan mig. Men vi har i alla fall checkat in ifall man säger, så nu on our way. Du som är så satt, behöver inte gömma dig. Men nu är vi på planet, det är vi dock som sagt försenat med typ en halvtimme. Men de stressar på, så det är fett nice, fett bra, så vi kommer komma fram i bra tid. Och ja, Olivia är fint väder, kan vi säga. Hoppas det är bättre i Prag, men det ska till cirka 20 grader och sol. Sen jävlar ska vi ha lunch. Men först 2 timmars flyg. Guys, it's Nicole. You're doing amazing, sweetie. Nej, men det bästa någonsin hände precis. Det är tomt här. Det är tomt här. Ingen sitter här. Ingen jobbig person. Så vi kan bara lägga våra saker där och njuta. Nej, men nu är vi i Prag. Vi ska bara leta upp vår chaufför, för vi ska ha en taxichaufför som hämtar upp oss. För vi är så speciella. Nej, Olivia har massor med lock. Jag har lite lock, men det är sånt som händer. Flygturen gick bra, ingen dog, så nice. Är det inte standard och typiskt klart? Är vår transfer här? Nej. Nej. Kommer den? Oklart. Men vi har ringt hotellet och den ska läsa i alla fall. Så att det kommer någon, förhoppningsvis. Så vi kommer, för jag börjar känna lunch och kisspaus. Men där kan jag hålla med om alltså. Där känner jag också att jag behöver. Jag har lock för mina öron. Mitt har släppt. Efter mycket om och men så hittar vi till slut vår taxa, som tydligen var en Uber. Och här är vårt hotellrum. Så vi har mys. Hur tänder man här inne? Hallå? Är det här? Hallå? Ja, det fanns liksom en lampa. Lite mysigt så man kan duscha, ha det fint och bajsa. Vi har en tv, kroppsspegeln, en säng, ett extra täcke, du vet, det kanske är lite kallt. Inte den finaste utsikten än. Det funkar. Vadå finaste? Man ser ju lite. Jo, men det är ju visst fint, man ser ju på stället kanske. Ja, men alltså, jag det kunde ha varit bättre, men man ser lite där borta i alla fall. Man får tänka på det positiva här i livet, men vi har ingen tegelvägg i alla fall. Så. Nej, exakt, vissa har ju verkligen tegelvägg, så vi får tänka på det positiva. Och snart ska vi äta och vara lyckliga, och det finns gratis wifi. Nej, men vi ska i alla fall på äventyr för att hitta någonting att äta. För att både jag och Olivia är fett hungrig, jag vet inte att det är typ klockan. Ska vi gå till den där, eller ska vi gå in i malen där? Vad säger du? Alltså, jag tror det är finare mat där, men det är ju säkert billigare mat. Det där är typ som en puppish. Ja, oj, vad trycker man? Nej, det har jag tryckt, tror jag. Ja, vi är i ny stad här, vi är fett förvirrade. Och kriminalitet finns här också. De kommer för oss. De vet att jag bodde i Hageby innan. Men vi kan hitta ett lite mysigt ställe. Ser ni vad gulligt mysigt det är? Men, menyn utanför fanns på engelska. Men den här. Jo, jag har hittat engelska.
allt annat finns på engelska förutom första sidan. Ja, men nu har maten kommit och jag har nog vegetariskt. Åh, vad mjuka den här var. Vad är det? Jag vet inte, ska vara vegetariska chips? Jag kanske snor någon av dig för att det såg lite läskigt ut. Du vet, vad du gjort på rotbiff eller någonting. Olivia har någon hemmagjord cheeseburger. Och nu jävlar ska vi hugga in. Alltså det här ser ju smarrigt ut. Liksom. Mm. Så men då har vi båda ätit upp vår mat och alltså, liksom, det finns fortfarande mat kvar för att vi har oss mat i mängder. Alltså man kom där och bara, jag kommer inte äta upp allt det där. Men nu har vi ett stort dilemma. Kommer hon komma hit och göra sin checken? Ska vi gå dit och betala? Det är så oklart. No, just check please. Cash or credit card? Cash, right? Cash. Yes. Men maten var fett god. Ja, det var mycket mat. Riktigt mycket mat. Mm. Lite svårt med vin kanske, men... Jag fick en hel sån, med fast med cider dock. Ja, men den är ju redan färdig flaska. Här liksom fyller de ju på och de liksom, alltså... Ja, väldigt svårt. Men det var gott, det var riktigt gott. Det är det som är det viktigaste. Så, priset vet jag inte riktigt än. Det märker vi sen när jag ska betala. Nej, men nu mina damer, vänner och herrar, så ska jag ta min Sephora-skuld. Jag ska gå in i min första Sephora och jag ska köpa någonting. Jag vet inte riktigt vad jag ska köpa, men någon ska köpa. Eller har vi Sephora? Och jag har aldrig varit in. Åh gud, vad stor butik va? Vi har aldrig varit in i en Sephora någonsin. Så vi ska se vad vi kan hitta. Det finns ju som sagt mängder av stuff. Det jobbet, det finns för mycket saker. Alltså jag vet inte vad man ska börja kolla. Vad behöver jag? Vad ska jag ha? Det... för mycket. Man brukar ju säga att folk på Sephora ska vara jätteduktiga och bra, men det fanns två så hemskt dåliga. Jag vill ha en foundation som både passar mig, icke djurtestad och för torr hy. Och de bara, ja men den, ja den är djurtestad, ja den, den är djurtestad, ja den, den är djurtestad. Så fick jag hjälpa henne, hon var jätteduktig. Jag fick en liten gullig korg, så nu ska vi shoppa loss. Men fy skäms man bara, men alltså, jag sa bara, det ska vara torrt hy och det ska icke alls vara djurtestad. Och de bara, den, och jag bara, den är djurtestad. Man bara, nej, det är inte alls. Man bara, jo, den är djurtestad. Jag vet vad jag köper. Vi har köpt lite saker på Sephora i alla fall. Så ett köp mer och mycket mer pengar fattigare. Men det var billigt i alla fall. Så att, vad ger den 100 år? Plånboken får lida lite. Ja, då ska vi... Olivia, du piper. Jag ser att det där är det var inte så bara för förtydliga, det är inte vi som är kriminella. Vi vill bara handla de vanliga, hedliga med exakt de andra du piper om. Mm-hmm. Vi är hedliga. Och nu ska vi shoppa mat. I grocery store. På Tesco eller Pasco eller vad heter det? Tesco. Oh, alltså det är jättestort. Och hur, alltså ser ni detta? Vad är detta? Det är Prag detta. Och det är fett kallt, det är helt bra för jag svettas loss. Och kolla om man kan göra sushi. Det är allt möjligt, gulligt, gulligt. Oh, kolla, svenskt. Varsågod Olivia, nu kan du storshoppa. Nu jävlar, jag ska komma loss här. Så vem köper så här lite makaroner? Det här är en måltid liksom. Gud, vad är det här? Vill jag veta vad det är? Det här är min spya. Ja men typ alltså, som jag spydde på pool senast. Ja men liksom och nu är det liksom förpackat för de tog upp det. Men någonting både jag och Praga är gemensamt. Ser ni hur mycket ost? Det är ost, ost. Konstig ost, men det är ost i mängder och det är fett nice. En annan sak som också bevisar att man inte är i Sverige. Det finns stark sprit, verkligen sprit. Och det är ett systembolag. En vanlig mataffär. Det här är livet. Och de har till Maria på sprit. De har Maria på vodka. Det kommer. Men alltså kolla. Kolla, det är liksom typ 45 spänn för en flaska vodka. Och ingenting. Det är ju verkligen ingenting. Det är 37%. Ja, ska vi kunna köpa hemma? Vi har precis varit på Tasco eller Tesco eller Tosco eller vad fan det hette. Alltså var det bästa någonsin. Först tyckte jag jättesynd om henne i kassan för det var berg och hög och ingenting låg i rätt ordning och allting. Men sen så tyckte jag inte synd om henne längre. Nej, alltså grejen är att hon... Vänta, kom upp. Jag vet inte. Nej, du behövde inte höra. Nej, alltså för att hon var liksom såhär, de bytte personal eller såhär kassör eller vad man säger. Och så liksom börjar hon så ta upp sin necessär och bara, åh jag ska lägga upp mina pennor så här rätt. Och sen typ så här lägga upp sin handsprit och typ sin läppsyra. Och så börjar hon så här skura så här överallt liksom. Så det inte, alltså det var inte ens smutsigt. Det var bara, det är kö här. Och det var världens jäkla kö. Och så typ så här.
Och vad hon började göra. Och så hon tvättade sina glas ögon. Och liksom gjorde fan vad hon gjorde. Och så jag tycker inte synd om henne längre. Alltså det tog så jävla lång tid. Det var inte bara ja, nej. Så, men vi har köpt lite saker i alla fall. Så det är nice. Och nu ska vi bara chilla på hotellrummet. Eftersom att ändå onsdag så tänkte vi, i Sverige så firar man onsdagsklubben. Så att vi köpte lite vin här, så vi tänkte, men vi kan ha lite kul, lite helt mysigt, ska ut och äta, ska gå på bar eller krog eller någonting sånt. Men vi har ingen skorruvöppnare. Så vi kommer här med nycklar och galler, alltså du kommer trycka, tänk om du trycker ner den ännu längre. Nej! Vänta. Olivia, hon har några idéer här som hon har hört på internet. Så att det kan... Jag löser det här, jag löser. Hur som helst, det fall onsdag, vi tänkte, i Sverige firar man fall lite lilla och sånt. Då tänkte vi ska också fira, cause party, och jag har ju ändå köpt lite smink, så att jag testade det där. För när man festar, festar man, och då festar man rejält. När man festar, festar man, och festar man rejält, yeah! Vi har beställt precis en taxi, och sen ska vi gå till Gamla stan, vi ska äta, sen ska vi till krogen, och såklart ska den där saken köra rökpaus, men jag känner vi är redo. Vi har lite smink på oss, vi ser inte allt för död ut. Så vi kanske får ett haff, ett hångel, eller i alla fall en puss på kinden får man ju hoppas. Vi är fram i Gamla stan, men nu måste vi måste bara hitta något ställe att äta på. Alltså det här ser lite gulligt, alltså det ser dock lite läskigt ut, alltså. Men det ser ändå lite gulligt ut, men det är så fort och lite för läskigt ut. Tänk att vi var när vi är vanligt svensk husmanskap, det ser fett gulligt ut inomhus i alla fall. Så det är ett plus. Hej. Ja, sexlivet är ju inte on point direkt. Jag kanske glömde att filma innan maten. Och gud vad det kliar i min mun. Jag kanske fick göra det med ett hål. Nej. Där jag tar min drink. Jag sitter upp i alla fall. Olivia är inte lika bra till upp sin mat. Men gillar man inte mat så gillar man inte. Jag har en drink i alla fall. Vi funderar på ett speciellt en dry martini. Eftersom att alla pratar om det. Alla pratar om martinis och vi har aldrig druckit en martini hela tiden, så vi funderar bara på att testa liksom, whatever, det är ändå onsdag. Men jag har min Aperol Spritz. Men som oss, vi gick inte lite typ tobakaffär, det fanns allt möjligt konstigt. Men vi köpte små shots, så att botten upp, skålen ner. Inte botten upp direkt, det klarar jag. Okej, okay, lite upp. Jag tog hälften. Har du hela? Fy fan. Woho! Jag har precis bevittnat det sjukaste inbögshistoria. Jag har varit inne på en kvinnlig strippklubb. Men bara för att jag var man så fick jag gratis inträde. Och Olivia fick betala. Och jag fick betala inträde. Och jag bara, jag tror jag Olivia. Men grejen är att de fattade att du var bög när vi var där inne. Ja, så men... grejen är att alla tjejer kom till mig och bara, du vill inte ha en läpa och sånt. Men ingen kom till mig och jag bara, alltså... Och sen så även en av vakterna har fått Olivias nummer, så de kanske kan träffas imorgon och bara... Nej, så att det var en speciell timme eller två, jag vet inte länge vi var där i mitt liv. Ja, men vi ska hit bort. Jaha, ska vi. Men nu har jag varit på en riktig strippklubb och nu måste jag fan kista. Nej, men som sagt, vi är nu i hissen, vi är på väg hemåt. Jag är döende kristna, det var så här. Vi tänkte gå till någon bar, den var död och den var stängd och den var på väg att stängas. Nej, men grejen är att de tog inte kort och vi hade och inte det också. Det var den som var grejen. Och jag blir lite så här misstänksam med saker, lite. Man bara, hallå. Man är så van att ta kort. Men som sagt, det här var första dagen i Prag. Jag säger så här, puss och kram, så här sig imorgon. Hallå, Lisa Mörns. Jag är ensam i hotellrummet för Fredrik är iväg och träffar en tjeckisk stubbe. Vad de gör kan jag lämna till er fantasi, men tänkte att ni kanske ville veta vad han sysslar med när han är i Prag. Då säger vi godnatt.